Ja, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Krimjouren. Här sitter jag med Anders igen. Stämmer bra. Hur är läget, Lennart? Ja, men det är bra. Och jag menar, vi hade ju en härlig manifestation här i helgen. Det var ju otroligt mycket folk och bra samverkan med polisen. Polisen skötte sitt uppdrag väldigt bra. Vad såg du på plats? Ja, jag driftade mig faktiskt till att gå med det här tåget, för jag kände det... Ja, det var aktuellt för min del också. Ja, förra året så gick jag igenom rätt jobbiga grejer, en canceroperation. Jag fick proppar i lungorna. Så att ju, men jag tog ändå första och andra sprutan. Men efter andra sprutan då var jag akut sjuk efter 2 dagar. Jag fick åkte in akut, man konstaterade att jag hade fått proppar. Och det var ju helt klart samband med att jag hade tagit sprutan. Mm. Och därför bestämde jag mig, ja, självklart att inte ta någon mer spruta. Men när man såg det här snacket och restriktioner, liksom var, hur folk som väljer frivilligt att nej, det här är inget för mig och jag kan inte ta det på grund av mig, ändå trycks in i ett hörn och kan inte, så då kände den här var en riktigt viktig manifestation. Mm. Inte kanske bara för vaccinet utan hur regeringen bestämmer sig för att trycka till folk helt enkelt för att få dem att gå i en fåra. Mm, just det. Och när det gäller demonstrationer, det var väl en av de första demonstrationerna jag har gått i. Däremot har jag jobbat på väldigt många demonstrationer. Ja. Och det här var nog den lugnaste demonstrationen. Ja. Vi gick bredvid barnvagnar, pensionärer. Och egentligen på alla skyltar man såg så var det hjärtan och kärlek och frihet. Och... Ja, och ändå så var det väldigt mycket skriverier om att det var NMR och fotbollshuliganer som ville slåss med polisen. Mm. Och fan vet allt media brakade på med. Men samtidigt såg jag bilder efter när det hade lämnat. Och sa de, Sergels torg har aldrig varit så rent efter en demonstration. Låg inte en skräpbit någonstans, ingen. Alltså, det var så rent kärleksfullt och tryggt och bra och ändå sitter i svensk media här och Säpo var ju också ute och varna för högerextrema. Så det känns ju lite skilda världar, va? Ja, verkligen. Så att, nej, men vad jag såg och den erfarenhet jag har demonstrationer så nej, det här var det mest lugna jag har varit med om någonsin. Absolut, och jag har också närvarat vid många demonstrationer och det här var faktiskt en av de största folkmassan och ändå den lugnaste, för det var ju inga oroligheter. De hade planerat det otroligt bra. Innan vi fortsätter, tack ni alla som bidrar och fortsätt gärna bidra till kanalen så ska vi utveckla den och skriv krimjouren i meddelandet så att vi kan rikta det på den här kanalen, så är vi otroligt tacksamma. Och sen har vi ju fått lite feedback här. Mamsen, tack för fin feedback. Har du sett någonting som du vill reflektera på? Nej, du stal väl den från mig. För jag träffade nämligen Mamsens söner på demonstrationen. Trevliga grabbar som har åkt upp från Småland för att delta på det här. Och de kom fram och berättade och de var riktigt stora fan av vårat krimjoursprogram. Ja. Så att Britt-Marie, hej på dig och tack för att du tittar. Ja, verkligen. Stort tack. Vi ska väl ta och titta lite på vad som händer just nu. Bara en kort parentes nu, bara för att prata om oroligheter, är ju att många äldre nu rapporteras bli rånade av utklädda poliser. Och det fanns även vissa bilder där man hade, någon hade, grannar hade filmat när de hade slagit ner någon man och även kidnappat en människa och ja, rånat av den här alltihopa. Hade polisväst på sig och det var lite förvånande vad de hade fått tag på det här. Har du sett någonting av det? Nej, däremot så brukar det dyka upp lite då och då. Mm. Att folk utger sig för att vara poliser. De kommer över polislegitimationer, uniformer och så vidare. Mm. Och utnyttjar det för att råna folk och tränga sig in i lägenheter. Ja. Eller rena bedragare. Ja.
Men det blir ju lite symboliskt nu i och med att de andra rapporterar att det ökar, att det är rörigt inom organisationen, och vi ska ju gå in på det väldigt mycket. Och vi har ju också fått frågor just det här om de internationella ligorna. När vi pratade om förra gången att folk är väldigt intresserade av hur de jobbar och framförallt hur polisen jobbar mot dem. Och du har ett ganska intressant case, skulle du vilja dra det? Ja, det kan jag göra, och jag kan bara haka på det att det var väldigt många som ville ha honom, gillade när vi körde konkreta exempel. Och ett som var ett väldigt udda ärende, det var litauiska ligor som hade specialiserat sig på att stjäla minkhudar. Och det är väldigt speciellt just det objektet, stjäla minkhudar. Däremot så sättet de jobbade på, det var väldigt karaktäristiskt, oavsett om man specialiserar sig på stjäla bilar eller bildelar. Så att upplägget kan ni se som ungefär samma. Det börjar väl egentligen med att vi hade kontroll nere i hamnen i Karlshamn i Blekinge. Och där stoppade vi en bil med två litauer som var på väg hem. De hade bilen fullastad med stöldgods från bostäder, lader, bondgårdar. Mm. Men så hittade vi också 5 stycken minkhudar. Och vi undrade som 17, vad fasen är det här för något? Mm. Så jag tog kontakt med Europol. Det är ju den enhet i Europa där vi egentligen från alla länder har en desk där nere. Och den har ju, jämfört med Interpol, så är Europol väldigt operativ. Mm. Så att vi i Sverige har ju en desk där nere. Det sitter 5-6 poliser, tullen är representerade också. Där kan man skapa, när man ser samma mönster eller brottsfenomen i flera länder, då kan man gå ihop och jobba operativt där. Så jag ställde bara en fråga ner dit om vad det var för något det här, och då visade det sig att det var otroligt utbrett att man stjäl minkhudar då. Och det var framförallt de som var, det var ju fråga om 50-60 miljoner kronor som var i omlopp varje år. Och de mest drabbade länderna var Danmark, Norge, Finland. Där var det, bara från Danmark så stals det kanske för 20-30 miljoner årligen. Wow. Och det man gjorde var att man flår de här hudarna en gång om året, tror jag det var. Och sen hänger man upp dem på tork. Och det här sker ute på landet. De har inte varit så noga med lås och larm och sånt där. Och när de här hänger där på tork, då är de här ligorna och skäl och gör inbrott och skäl dem helt enkelt. Mm. Vi Europol uppmärksammade också där och såg att det här var ett stort problem. Och vi bestämde oss för att gå ihop ett antal länder. Och det här blev, och det gör man i något som heter JIT. Joint Investigation Team står det för. Då blev ett land som blev pekat att leda det här, och det blev Sverige då, och jag fick ta hand om det här. De länderna som vi bildarna gitte med, det var Norge, Danmark, Finland, Litauen, Estland. Så att det var en av de större gittarna med tanke på hur många länder som ska synka den operativa verksamheten. Men vi fick igång ett jättebra jobb. Anledningen till att Sverige fick ledartröjan, det var att vi såg redan från början att den här ligan hade lagt en hubb, en central, operativ central helt enkelt nere i Skåne. Mm. Och det låg lite mitt i byn mellan de här länderna. Så vi körde igång ett operativt arbete, och vi hade redan från början ganska bra ingångsmaterial att ligan opererade från en gård i Skåne, och så skickade man ut kriminella ut i de olika länderna och begick de här brotten. Mm. Vissa länder hade till och med namn, så vi kom igång med avlyssning. Och vi fick ganska snabbt reda på att de var på gång att göra brott utanför Köpenhamn i Danmark.
och ute på landet i Norge. Så där riggade vi upp på de här stora minkfarmarna, kameraövervakning. Vi la in GPS:er i hudarna för att kunna spåra dem. Och vi satte spaning på det här stället för att kunna följa dem. Mm. Vid ett tillfälle så begicks då ett gigantiskt inbrott i Danmark. Och där lirade inte riktigt kontakten med span, så de var inte riktigt med matchen där. Mm. Men vi kunde konstatera att de hade gjort ett inbrott. Och det, mycket tyder på att det här gick till den här gården i Skåne. Mm. Så vi satte bevakning där helt enkelt, skulle avvakta att något skedde, att bilar åkte därifrån med de här hudarna då. Och vid ett tillfälle så rörde sig en lastbil därifrån och vi hakade på den här. Den lastbilen gick norrut E4 och när man började närma sig Jönköping så bestämde vi oss för att göra en koll, för vi var inte riktigt säkra på om de hade hudarna i här eller vad det var. Vi kunde konstatera att det var minst 5-6 personer i den här lastbilen. Så vi arrangerade ett fingerat trafikkontroll strax utanför Jönköping för att få stopp. Och det gjorde Jönköpingspolisen väldigt bra, så att de misstänkte ingenting. De hittade inga hudar där. Däremot var det väl 4 personer som var här illegalt, så att de fick de lasta av då, som polisen tog hand om. I bilen var det också dieseldunkar, hundratals liter. Och då var vi misstänkte då att de skulle åka ganska långt med den här bilen. Så vi fortsatte, de poliserna fick släpptes och de fick åka vidare och vi hakade ju på. Och då gick det mot Stockholm och då var vi rätt övertygade att nu åker de, tar de färjan hem då. Men det fortsatte förbi och de tuffade på norrut. De körde hela vägen genom Sverige, ner från Skåne upp till norraste delen av Sverige. Hände ingenting, de körde konstant. De var uppe i ett par hundra mil då. Vi fick tag i finska span då, eftersom vi hade ett bra samarbete, så de tog över där. Och de fortsatte köra sin bil hela vägen ner till södra Finland. Och där tog det stopp på en i ett industriområde. Och där lyckades vi få att de hade en lagerlokal, någon form av kylhall där. Som senare skulle visa sig vara ett bra ställe där vi slog senare med det. Mm. Men de gjorde en övernattning där och sen fortsatte de genom Estland och hela vägen hem till Litauen. Mm. Och där var litauisk spanare med och fick en adress där de hörde hemma. Ungefär där vart ingen mer med det. Däremot så lyckades vi då hitta flera jätteintressanta adresser. Mm. Bara ett par dagar senare då fick vi napp i Norge. Och då larmade då på ett i en lada där det fanns väldigt mycket hudar. Och då var det pågående inbrott där. Och då beslutade vi ihop med norska polisen att de slog och grep dem där på bar gärning. Mm. Så att då började rullas upp hela den här hela det här ärendet. Och det slutade väldigt lyckligt med, vi fick hela vägen hur den här litauiska stället där slog litauisk polis och det visade sig att det var därifrån de senare tvättade alla hudarna och det gick ut, minkhudar lärde vi oss då, det gick ut på, såldes offentligt på auktioner och den här litauiska ligan sålde de här stulna på de auktionerna också. Mm. Så det var en jäkligt lyckad operation. När i tid var det här? Ja, det kan ha varit 2014 någonting kanske. Mm. Men om man säger det här med samarbete mellan olika polismyndigheter, just i Europol, allt det här mellan länder. Mm. Hur ser det ut idag jämfört med då? Följde det också när man tog bort alla goda insatser? Ja, man kan säga det intrycket, jag var ju ner på väldigt mycket på Europol och det var ju mycket möten för att få ihop det här.
Som för övrigt ligger, som har sitt kontor nere i Haag i Holland. Sverige var, stod inte särskilt högt i kurs för att ta ledartröjan i sådana här operationer, utan Sverige var tyvärr mer känt för att hålla sig undan och inte räcka upp handen. Så att vi möttes ju av mycket applåder och hurrande från de andra länderna att äntligen var Sverige med på banan. Just det, precis. Sen har det väl fallit tillbaks lite där. Ja. Och det är väl lite det vi ska prata om, hur det har fallit tillbaka. Och det är ju så att man ledarskapsmässigt har det försämrats, och samtidigt så kräver man nästan att folk ska fortsätta ha förtroende för polisen. Och det blir ju en ekvation som blir väldigt svår att förstå egentligen. Men om vi tar det här med ledarskapet inom polisen just nu, vad har du för tagning på det just idag? Ja, det jag reagerade för, och just det jag föreslog att vi skulle ta upp ämnet, som i och för sig kan täcka upp bra många program. Men det var en artikel i DN, en person som heter Huitfeldt som hade skrivit. Och det han hade fått tag i två poliser som idag jobbar ute. Det jag reagerade väldigt kraftigt på, det var att de hade gjort allt för att få till den här intervjun. De hade hyrt en hemlig lokal. De här poliserna var helt anonyma med namn och ansikte. Och de spelade in den här, eller han höll de här intervjuerna i smyg. Och bara det kände jag liksom, och sen när man läste artikeln om det så var det ju inte så där jätte... För 10 år sedan hade jag ju kunnat gå ut i en artikel och skrivit det här med namn och bild och det hade varit accepterat. Men bara det liksom säger ju egentligen allt om vad är det för ledarskap vi har idag inom polisen. Ja. Där två poliser inte ens vågar säga vad de tycker och tänker. Nej. Och den rapporteringen har ju kommit återkommande. Jag har ju fått många röster till mig från just poliser som säger att man blir antingen bestraffad eller inte befordrad om man höjer rösten för mycket. Och jag vet också att vissa poliser har ju velat komma ut, men de vågar ju inte för att de vet att det blir någon form av backlash och konsekvens på det. Mm. Hur stramt upplever du att liksom locket är på? Alltså, har det skruvats på genom åren sakta men säkert, eller känner vi att det hände mer kanske efter 2014-2015? Ja, det är ju en klar linje där runt 2014-2015 i samband med man börjar arrangera för nya organisationer. Det jag också skulle komma till i den här artikeln, det var ju, det har ju också med ledarskapet att göra. Han tog upp att polisen har sedan omorganisationen fått ett tillskjutet anslag med över 50%. Och det man kommer fram till är att polisen inte har lyckats öka synlighet. Vi har blivit färre poliser, framförallt i Stockholm. Och utredningsverksamheten har inte blivit bättre. Detta styrks också upp av de rapporter som har gjorts officiella. Dels var det Statskontoret som släppte en rapport 2018 där man klart konstaterade att det har blivit sämre synlighet och sämre utredningsresultat. Internrevisionen, polisens egna internrevision, släppte en rapport i december som egentligen säger samma sak. Och som också pekar på det här med ledarskapet. Stefan Holgersson, en av få polisprofessorerna och forskare och även aktiv polis idag. Han skriver under på precis samma sak, eller kommer fram till det i sina forskningsarbeten. Just det, precis. Så det är också ett tecken på, och det handlar ju om ledarskap det också. För några personer sitter och leder och lyckas inte skapa ett bättre jobb än så här. Och vi pratade ju innan väldigt mycket att hur ska ni kunna känna igen er det här? Jo, för att jag har jobbat mycket med företag och ledarskap och samarbete eller samverkan mellan anställda och andra. Jag har varit på företag där det var tystnadskultur inom sjukvården, det har varit inom vanliga privatföretag, så har det suttit någon narcissist vid vd-stolen. Och det får hellre folk att sluta. Och jag vet ett företag
varje gång någon slutade så samlade vd:n de andra anställda och hånade den som hade gått. Och alla höll tyst, va? Så att det är väldigt mycket söndra och härska inom företag. Så ni får gärna ge kommentarer om ni känner igen er på er arbetsplats, om det är högt i tak eller om det är en tystnadskultur. För det verkar ju finnas som en, jag vet inte, en cancer överallt. Ja, någonting har hänt och det är som du säger, det är inte unikt. Nej. Inom polisen. Precis innan det här programmet pratade jag med en person som jobbat väldigt många år inom sjukvården. Och hon sa att hon känner mig sedan tidigare och hon sa att hade jag inte vetat att du var polis så hade jag varit helt övertygad att du jobbar inom vården. Mm. När hon hörde hur jag beskrev tystnadskulturen, försämrade ledarskapet med mera. Mm. Och jag tror ju också att vi kan se det om vi kopplar tillbaka till den här manifestationen, demonstrationen, att man gärna svartmålar människor som försöker komma med yttrandefrihet, för det handlar ju mycket om yttrandefrihet att få säga sin sak. Och så har ju alla medier, TV4 var jätteduktiga, SVT. Jag själv stod och de sänkte ner en mick ovanför mig när jag stod och pratade med dialogpolisen bara för att höra vad jag sa för någonting. Mm. Och då blinkade jag och så sa jag väldigt märkliga saker så att de ville väl inte sända det sen. Bara för att jäklas lite mer om. Och det är ju det som liksom, finns det inom ledarskap, och Hallengren står och säger att det här är ett hot mot samhället, de här manifestationerna, och det oroar människor och skrämmer upp och skapar rädsla. Vem är det som har skapat rädsla? Ja, men egentligen dåligt ledarskap. Mm. Som har gått från politiskt. Och jag menar, när vi utredde polisens omorganisation där, som skedde 2015, så såg vi att det var väldigt mycket nästan politiskt tillsatta chefer som kom in. Nej, men det är ganska tydligt att se när man ska göra en sån stor omorganisation, då vill man gärna sätta dit chefer med extremt hårda nyper. Mm. Vi har haft två jättestora omorganisationer. 95 hade vi den första. Mm. Och då tillsatte man Stefan Strömberg som kom från domstolsväsendet som skulle leda den omorganisationen. Och han var ju känd att hade stenhårda nyper. Oh, ja. Och 2015 var den här gigantiska och då var det Dan Eliasson. Ja. Och ja, han har väl någon form av nyper, men de är inte personalvänliga i alla fall. Nej. Men den ledarstilen, den skapar ju lågt i tak och tystnadskultur. Mm. Och det är så långt ifrån det ledarskapet vi hade före, som jag var van att jobba i. Jag har jobbat otroligt många år som chef och ledare inom polisen. Och jag har alltid stöttat mig på att personalen, det är 80% av polisens stora tillgång, det är ju personalen. Mm. Och att om man inte låter dem komma till tals och ha högt i tak, ja, då blir det ett extremt dåligt resultat. Ja, nej, men det är ju så. Jag har varit involverad i omorganisationer och där har jag kritiserat ledningen för att man startar upp en process och sen kanske när den väl är klar, då informerar man de anställda om att de kommer att kastas till höger och vänster eller försvinna eller sägas upp eller vad det nu än händer. Och sen blir man förvånad att personalen blir orolig och förbannad. Mm. Och det är lite som att jag har gått och tänkt på att göra slut på vår vänskap här i 6 månader. Ja. Utan att berätta för dig och sen säga så här, Anders, nu kan du dra åt helvete. Mm. Alltså, det är klart att du skulle reagera. Mm. För att du har inte fått vara med i processen. Och det är väl det som man kan ha som en liksom sammanfattning av allt ledarskap. Där du inte får som anställd få vara med i processen skapar en reaktion. Mm. Och sen kväver man även reaktionen. Mm. Och så ser det ut politiskt och inom myndigheter också. Ja, helt klart. Med och det goda ledarskap vi hade för det. Då tillät man ju... Det stora kunnat, det är ju folket på gatan. Alltså de som jobbar, det är de som sitter också med kunskapen om hur ska vi lösa problem. Och då måste man vara extremt lyhörd som chef. Ja. Och att man jobbar som chef, kan verksamheten och sitter nära sin personal. Ja. Och tillåt dem att komma med idéer och förverkliga det. Ja. I olika operativa insatser eller vad det kan vara. Ja. Men för att de ska våga uttaget yttra sig, vilket som har blivit betydligt sämre efter omorganisationen. Mm. Ja, då blir det
Lågt i taket, helt enkelt. Ja, men det var ju samma som vid insatser då, att det, insatsledarna eller cheferna litade ju på att insatsledarna hade kompetensen, att man hade tillit till sin personal. Att man inte var detaljstyrd eller detaljkontrollerande i de här. Men jag tror att ledarskapet är ju någonting som kommer att genomsyra alla våra samtal på ett eller annat sätt. Ja, det är ju helt framåt. Och med det så kommer ju, som man har sett efter omorganisation, det som hände där, det var ju att alla chefer sades upp. Och det man tog till då för att ska, om man nu hade en agenda att ta till sig en viss typ av chefer, det var att man införde något som man kallar för arbetsledningsbeslut. Och det innebar egentligen att i praktiken kunde man handplocka de chefer man ville ha, och facket var helt röktade. Ja. De var inte med i matchen alls, och är så ännu idag inte. Mm. Det man såg helt klart skillnad för chefer före organisationen och efter, det var att man föredrog och föredrar idag chefer som är mindre kunnande av verksamhet, men med andra kompetenser. Men det går ju ut över, personalen idag kan inte gå och fråga sin chef, hur gör vi rent praktiskt med det här? Så att nej, det var ett gissel där man satte igång med de här arbetsledningsbesluten. Precis. Och då skapar man en ny typ av chefskader. Mm. Och det vet jag ju, fick ju många poliser att säga upp sig, men jag har också träffat poliser som alltså blivit sjuka, åkt på strokes, stressrelaterade sjukdomar och allt annat. Och det är ju ändå poliser med många års erfarenhet som helt plötsligt går in i väggen på grund av en usel omorganisation. Ja, det är inte lätt. Nej, det är inte. Jag kan väl dra ett exempel. Dels vad som hände mig i slutet. Och jag jobbade då som... Det var ju precis i den här vevan när alla chefer skulle sägas upp och söka om ny. Då jobbade jag som spanchef i City. Men jag hade också ett nationellt uppdrag på Rikskrim, eller NOA som det heter då. Och då såg jag en kollega, en kvinna som jag känt i många år sedan, Västerort. Extremt duktig och engagerad. Hon var då på NOA och blev utsatt för väldigt mycket kränkningar och mobbing helt enkelt. Och det skedde, hon var ganska högt upp, men det skedde av högt uppsatta chefer. Och det gick så långt så att hon blev hotad att hon var då inne i en sjukskrivningsperiod för det här. Men hon var på väg att komma tillbaks. Och det jag hörde och avhörde till och med samtal, att det enda sättet för att hon skulle få komma tillbaks, det var att hon skulle tvingas tillbaka till den arbetsplats där hon var kränkt och där hon var mobbad. Och det lät så sjukt i mina öron då, för redan då snackade vi om polisbrist och ta hand om kompetenta poliser. Ja. Så då skrev jag ett brev till Mats Löving som då var chef för NOA. Och samma brev skickade jag till Lena Nitt som var högsta fackliga. Och där skrev jag ungefär vad som hade hänt, att nu har ni chansen att rädda en polis med 25 års erfarenhet. Och jag skrev ju också där att hon var helt i begrepp att säga upp sig på grund av att hon klarar inte av att gå tillbaka till en arbetsplats där hon var beredd på att åka radiobil eller precis vad som helst. Reaktionen från Mats Löving var noll. Jag vet att han tog emot det mejlet och har läst det. Lena Nitt svarade att det här ska hon direkt ta upp med Mats Löving, för hon skulle träffa honom ett par dagar senare. Och så avslutade hon med: fantastiskt att du gör det här, och det skulle finnas fler chefer som du. Och sen hörde jag inget mer från henne. Mats Löving har jag än idag inte hört någonting av. Det sättet jag hörde av honom, det var att
fram till den dagen hade jag ju en spikrak karriär, men från den dagen så hade jag ingen chefsjobb. Nej. Och det i sin tur ledde till att jag själv valde att nej, det här är ingen arbetsplats jag vill vara kvar på. Så jag valde att gå i förtid vid 63 år. Ja. Och då tappar de även min kompetens i, jag hade säkert jobbat kvar till 67. Ja, precis. Och den här kvinnan, hon sa upp sig, för det var ingen som gick in och räddade den här enorma kompetensen som hon besökt. Ja, och hon är ju inte ensam. Men du, nej, det här är ju ditt djupaste engagemang också. Och vi båda känner ju den här kvinnan. Mm. Och vi kanske får möjlighet att prata med henne också senare om den här händelsen. Ja, det är inte omöjligt. Nej, precis. Men det är precis som du säger, det här är ju inte en enskild händelse, utan det är ett tecken på hur ledarskapet har sett ut under de här herrarna. Mm, just det. Ett uselt ledarskap. Och jag tror att det får bli dagens anekdot, även om det är väldigt tragiskt, bara för att liksom knyta ihop säcken, att det så här ser ut på den arbetsplatsen och på många andra. Jag tycker nästan, jag brukar ju dra lite anekdoter, så ska vi inte lätta upp lite med en anekdot? Jag kanske ska ta en på slutet. Men innan jag drar den så gå gärna in, jag lägger länkar här under, för ni har ju skrivit kriminalromaner, du och din kära fru. Och, ja, det har jag gjort. Precis. Vi har vår första bok här, Bitter medicin heter den. Och jag kan väl även visa upp det här. De är ju väldigt lika de här böckerna. Lelles bok, Hämndens ansikte, som han har skrivit ihop med Rickard Karlsson. Ja. Men det här är vår första bok och vi släppte ju vår andra som heter Kall korruption ganska nyligen. Precis, och den finns som ljudbok, så jag lägger länkar här under också om ni vill lyssna på Kall korruption. Jag ska dra en liten anekdot. En gång i tiden på 80-talet så ansvarade jag lite för tryggheten i Sollentuna och jag lärde känna Christer Pettersson. Han var ju då misstänkt och hade gått igenom hela den här härvan med Palmemordet som vi kanske får avhandla i något avsnitt. Ja, med tanke på att jag jobbade som spanare i Palmegruppen. Så. Eller hur, va? Precis. Nej, men det intressanta var ju att jag upplevde att Christer Pettersson, när jag lärde känna honom, var att han var en otroligt intelligent människa. Han var ju väldigt störd. Men han hade ju lyckats få en massa både skadestånd för att han satt häktad. Sen utvecklade han ut sig i Playgirl. Och sen så var han med i Robert Aschberg och Gert Fylkings program där de ville att han skulle erkänna Palmemordet i direktsändning. Så de pröjsade honom några 100 000. Han tog med mig till sin, på SE-banken hade han en bankfack. Så han tog med mig dit. Stolt drar han ut det här, jag stod bredvid. Och det ligger alltså 1000 lappar. Låg 1,2 miljoner låg i hans låda. Så han rafsade glatt åt sig några 1000 lappar för han skulle bjuda polarna på sprit. Det brukade han göra. Så att det var min syn av Christer Pettersson. Men jag blev övertygad under de åren som jag ändå lärde känna honom och prata med honom att han var inte den som sköt Palme. Ja. Ja, det var väl min anekdot den här gången, så får vi ta någonting ur ditt liv nästa gång. Precis. Men tack för idag, Anders, och återhörs vi snart igen då. Det låter gott. Ja, tack för att ni har tittat, så ses vi igen och hörs igen. Hej då. Ha det gott. Hej.